boy. Oh my God, Felix. What the fuck? Oh shit. What's on me? Nice quick nibber. Hello, Warlock. Hello, my friends. Today we open cases. No. Nice. Good job. Thank you, bro. Oh, maybe I should get trade offer from YouTuber. Nice. Oh man, that seems like a good thing. Oh my God. Oh wait, it's man, my turn. Man, please say you run. Say you run. Oh my God! Oh my God! Look at Doppler! Oh my God! I got fucking knife from YouTuber. YouTuber bro. What? Man, what the fuck? Oh my God! From YouTuber. Oh. Ingo. What the fuck? Oh, you know what? Woo! Nice. Felix, den här gutten är fan as på gutten och fucking flow. Gutten. Gutten. Hey, pretty good. My good. M9 Crimson over there. Oh my God! Very nice! Oh my God! Vad sa du? Vad ska tipplotta? Vad fan nu ser vi? Yay, first knife kill, my friend! Nej, jag ska tipplotta. Jag ska inte deepfrota den, jävla bög. Ja, det är det jag ska tipplotta. Norske fan. Norske jävel. Ja, han är i alla fall inte dansk, så det är ju inte det. Okej, förlåt. Kalla ett kalla. No, det är jag. Oh my god. Du vill böj. Göteborg. That is credit card, my boy. Fan vad på namn. Den är fan avskrivna den här jävla skiten. I den här. Kurva. Kurva. Yeah. Oh, I like Crimson Web. This is very knife. Oh, nay, you day. Very good shot. I got M9 Crimson Web. This good day today. I get knife. I'm happy man. Oh my God. Me too. I'm getting happy knife. Happy meal with happy knife. Happy meal. What the fuck? Kids, they want to open knife. They open happy meal. Everyone is happy. I have no idea, my friend. What is going on? Come on, little. Visst, hur mycket får jag för min kniv? Ja, det vet inte, jag kan kolla. 60 eller 50. Alltså i cash, kronor. Jaha. Men jag kollade just, och det verkar som att keys går för typ 19 eller 18, inte 20 kronor, så... Ja. Det var inte så bra. Nej, det var inte alls bra. Fast det är bara typ 2 kronor men ändå. Nej, det var bra. Min norske lille vän. Nej, det var fan inte bra. Norwegian guy, do you want knife? I can knife your butthole. Ja, ja. Man skickar bara en förfråga då så får du min. En sån darambit, tror jag. Ja, det är de är min. Vad håller du på med din jävla AG? Vad fan heter då? Nej, sörk. Pretty nice. Hallå, vänta. Friends, I think it's pretty nice, actually. Look at this shit, what the fuck? Säg något. Hej då.
Hello. That is credit card. Oh my god. I get friend request. Nice. You popular man. I want to be popular. Wow, how many popular? Jag kan göra det. Jag tar det för dashed. Pretty nice man. I think it's pretty nice. What do you want? Your mother. Ooh. For a week. Doppler. Du, ska jag få kniv och du får hitdrott? Ja. Det är färdig. Du, vill ha min ämne i början eller? Ja, du får deep drotta med det. Ja, skickar du först. Ja. No scam, go fast man. Easy. Oh my god, so sexy and shit. Nej, oh talk, jag hot, jag hot, jag hot. No, I think it's pretty nice. Jag är inte norsk, alltså. I'm very lesson. Why are you not norsk? I have got very lesson because you're not norsk. First knife kill? I already have my first knife kill. Hey, you're not Norwegian? Norwegian, my friend? Where are you? Felix, you got the Marble Fade och Doppler är samma, vet du det? Grej bara ett olika färger. Alltså det är typ exakt samma template och skit. Ja, jag köpte den igår. Nej, visst. Tog din mamma en och sålde den till mig, eller? Den var inte där. Fan vad den skiner, helvete. Ja, en sån. Åh, sån här. Satan. Men är du i Stockholm, eller? Oh my god. Holy shit, this is... Nice. Vad är det för? Är runking off to knif? Where? Where are you from? I am from Norway. Huh? I am from Norway. Sayonara. Nice. State. Texas. Sass. Ja. Sass. Sass är ingen stad. You live in imagination. I Göteborg, där ska man bo. Göteborg. Kid is smart. Oh boy. Fucking noob. Fucking noob, suka bliat, you idiota. Jag ska deepdrotta då. Nej, det ska du inte. Jag gör allting för kniven. Till och med knivar dig själv. Swisha mig 150, 1500 för den. That is a good pace. Oh, kan få en snöboll av mig. Jävla på sommaren, vilket bra deal alltså, helvete. Nej, det är alltid. Nej, man har ju den i frysen, fattar du? Fan, vad dum jag är. Du är smart alltså. Satan. Men det är sån där skiner, men inte gul. Den är jättebra. Kan man ha den i en game också, inte också då? Vad sa du? Kan man ha den i en game också då eller? Ja, för fan. Kan jag kasta den? Oh. För jävla. Oh. Hello my friend. Goodbye, my friend. 6000 damage. Shiny. Oh, there we go. Jebba, nu har jag. Hero. Yes. Hello. Han var ju kul. Ja, han ville deep-rota för att få min kniv. Alltså jag tycker det är helt okej, det kommer svärd. Haha, han är inte svärd för 1500. Nej, nog. Finns det några svenskar här inne? Nej. Nej, tyvärr inte, vi alla turkar. Jag är arab. Ja. Vadå? Jag gillar kubar. Jag är arab. Walla bro. Walla. Kiffa. Walla bro. Stug min abdi. Stug min abdi. Oh shit. Oh damn. Oh
Hello. Goodbye. Oh, come on, it's too cool today. Die. Oh look, it's kniffing kill. Look, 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 you die, but look at this Doppler. Oh my god, hi. Fan, jävla slajda. Phew.